Hallå igen, nu var vi tillbaka här då. Ja. Och jag hade lite bekymmer med att komma på vad jag skulle göra för sköj. Ja. Men vad så... blir det för sköj jag ska göra för omgång? Du får fortsätta flisa. Ja. Igår var ju faktiskt jag den som flisade mest då. Ja, jo. Han harvade. Ja, jag gjorde fest. Jep. Så att... nu är det ju... Nu får det väl vara lite... Då får jag göra lite annat. Ja. Det kan ju vara lite trevligt. Och vi behöver ju faktiskt bygga ut ekonomin lite grann så att... ja, det... Det finns många sen fler det... leksaker man vill köpa så att... Nu ska vi inte överdriva, men... Nej, vad fasen, vi behöver ju minst en eller två nya traktorer. Ja, jo. Sant. Minst. Minst. Det vet inte jag. Det kan vi ta en diskussion runt köksbordet, tycker jag. Bara så du vet det. Det var väldigt kul att ni har kollat och följt min kanal. Jag kan ju säga att jag hade gärna önskat kanske att... Ja, vad säger vi? Nästa gång vi ser tittarna så kanske jag hade önskat att vi hade haft ett växthus. Eller att vi kunde köpa in det. Eller... Ja. Ja, det hade vi kunnat om inte du hade varit i vägen. Ja, men nu är jag ju klar här snart, höll jag på att säga. Den är ju inte så full. Men här hade vi visst inte tillgång till någon mark. Men vi får upp det i alla fall. Jag vet, det är lite dumt av er. Ja, nej. Det är lite vilda västern här. Ja, det är det verkligen. Det är lite svårt att hålla reda på tomtgränserna. Ja. Och... Det skjuts lite hejvilt. Skarpa skott. Japp. Men det är ju det. Ja, ja. De som lyckas med någonting och blir någonting, de blir med barn. Okej. Okay. Annars blir de det inget. Det visste inte jag. Okej, så man måste tydligen ha barn för att bli något. Nej, nu... Jag tror inte man ska lyssna på det så jävla mycket. Ja, den var högast. Den får jag såg av lite först. Jag kan väl säga att man blir... Ja, man blir ju något mer. Man blir mamma. Ja, jo. Men här på landet... Oh. Antingen blir du bunde... Eller så blir det på tjocken. Ja. Ja. Det är ju så. Alla kvinnor här på landet har ju faktiskt rött i pukett. Oh. En och annan polska. Nu ska vi se om jag lyckas köra. Men de är väldigt ovanliga att hitta. Nu för tiden. Mm. Det var sen öststaterna föll så har de fått lite lite sådär... De har blivit kräsna. Det där kändes ju som det var väldigt... Så ja, det är så bättre ut. Ja, det blir nog en två eller två stycken i alla fall. Gud det, för jag har fullt lass här. Ja. Men ska du åka och tömma det först eller? Ja, jag tömmer detta självklart. Vadå först? Du ska väl inte åka och tömma att. Nej, jag tänker inte tömma någonting. Nej, då så. Då är det stund samma ifall jag tömmer först eller inte. Sant. Mm. Varför sätts den inte igång då? Så ja. Ja, vi ser. Det har varit gött att fått ett last till faktiskt. Ja, men kör du last till då? Ja, men jag tänker medan du ändå kör. Ja, ja, ja. Jag har ju några strängar kvar här så att... Jag kör, kör. Jag kör. Och har vi lite tur så kanske det blir lite mindre lagg. Jo, oh, kan jag hoppas det. Mm, du har missat en sträng. Jag har missat många strängar, jag kör ja. Lite som jag vill här typ. Ja, det är som vanligt. Effektiv körning vet hon inte vad det är. Jo, då jag tar det jag kör. Ja, exakt. Effektiv körning vet hon inte vad det är. Oh.
Det blir snyggt med en väg här vid med. Ja. Sen är ju frågan då om vi skulle ha ett fält som vi pratade längst ner där. För visst hade vi mark där också. Ja, vi har ju lite mark hitåt. Det är ju där jag står och flisar nu. Ja. Fast det kanske blir för litet. Ja, det är ju inget jättefält. Det är möjligtvis som man skulle utöka det gamla fältet bak hit eller inte. Yeah. Sen är det ju om vi ska slå ihop de andra då. Ja, vi pratade ju lite fälten. Om att göra det kanske. Mm. Eftersom vi ändå skulle ha gräsfälten här uppe så... Ja. Det vill vara ganska smidigt. Sen samtidigt är det ganska kul att ha lite olika fält. Jo, men jag tänker här hemma skulle vi ju bara ha gräs. Mm. Det hade varit annat om vi skulle satt olika ja. Grödor på dem. Men... Ja, för vi kommer ju ha väldigt mycket av grödorna borta vid kajen. Vid hamnen. Precis. Där ju. Ja. Och sen hinner vi säkert... Ja, det vet tjuren. Men... Kanske få något mer fält någon annanstans. Men det kanske inte hinner till våren. Nej. Det äger vi inte längre. Det vill säga. Nej, sagt, man får ju se lite vad vi hinner åstadkomma, men det lär ju bli en chock när de kommer, tittarna kommer i nästa år. Jajamän. Men det jag skulle säga med det är ju att vi tänker liksom så här att till våren sen när vi börjar på med vårbruket så kommer ni ju få vara med väldigt, väldigt mycket mer. Ja. Eller vad säger du, Fabian? Jajamän. Då är det ju mycket att se. Nu är det ju inte jättekul att se oss bara åka runt och... Flisa. Flisa. Nej, det är ganska monotont kan jag ju meddela. Mm. Jag trodde att jag skulle drömma om att flisa i natt, men det gjorde jag tydligen inte. Ja, nej. Men nu har jag mitt andra lass här. Bör du bli färdig med Japp. Ditt? Jag är klar här nu. Mm. Så. Så då kör vi med det också. Yes. Och vi har fått ihop lite pengar denna gång också. Ja. Tack vare våra kära skog. Mm. The money maker. Mm. Ja, det är svårt att köra en survival här om man ska fälla skog. För att det... ja, svårt och svårt, det är väldigt enkelt. Ja, jo. Men jag tänker att det är inte särskilt kämpigt. Nej. Det är det ju inte. För pengarna rullar ju på ganska bra, menar jag. Mm. Startar du den där också så att den faktiskt gör någon nytta? Ja, då ska vi visst göra det. Och så, jag ställer traktorn här. Det blir jättebra. Nu ska vi se hur det går för farmgöl. Och hur gör man det då? Här antagligen någonstans. Nej, hitåt. Borde vara någon där? Aktivera. Ja, det var bara aktivera. Det är inte den. Där. Och så bara aktivera. Ja. Så. Nu låter den till och med. Nej, agnar en slag. Ska vi ta gräsen? Jo. Jag visste väl att det var något fel. Så. Kan vi avaktivera den? Nej, så. Nu blev det rätt. Oh, nu har vi börjat få upp lite ensilage. Gjorde. Yes. Men ja. Vad kan vi säga nu då? Har vi mycket mer för tittarna idag? Nej, alltså... Jag springer mest vi runt har och väl... hoppar mellan stolpar. Ja, och vi har gjort det arbetet som behövs på gården för idag ju. Mm. Nästa gång... Så lär det väl ha hänt lite till, antar jag. Ja, vi siktar på det. Som sagt, om vi inte ses förrän till våren så lär det ju hända lite grejer i alla fall. Mm. Men som Farmboy sa där, glöm inte att gå in och du kan nog, stå still. Stå still. Ja. Och så stänger du av maskinen. Så hoppar jag ut här. Nej,
Traktorn kunde du hoppa att det var kvar i. Jaha, skulle jag ha stängt av... Ja, det jaha, skulle liksom du bära ett... den? Nej. Så, och lyft upp pickuppen på den. Jag har gjort det nu, eller? Nej, det har jag inte, för traktorn är inte igång. Nej. Så, lyft upp pickuppen. Så ja, duktigt. Nu kan du fortsätta köra. Tack. Ja, vad fasen, du behöver inte räfsa gårdsplanen. Och fylla vagnen med grus. Nej, det kan ju vara lite dumt. Kanske. Det här kan bli intressant. Ställ den i skjulet. I vilket skjul? Detta. Nej, men där har vi traktorerna så att... Ja, men den får plats här. Ja, det är klart de får. Här. Det här gör han bara för att jävlas, för han vet att jag inte klarar av att backa. Det här blir kul. Men... Vadå, där ska jag ta? Jag ska ha längst in då. Ja, exakt. Här, sa jag. Ja. Jag flyttade på mig. Men det där går ju inte. Jo då, det går. Nej, jag kan inte ens rätta ut den. Det står något i vägen här. Det är inga bekymmer, det är bara backa in skitet. Ah! Ja. Det är bara. Det här är roligt. Titta. Vi tar om väggen där. Vi tar om väggen. Där, ja. Så. Det gick inte, du får köra fram. Ho. Kolla där. Jag älskar vete. Du. Ah! Så, den får plats jag bredvid min traktor där den står jättebra. Jag kanske skulle backat lite till. Ja. Okej, så, där står den. Snett, ja. Ja, men min traktor får plats där jämte, jag lovar. Mm. Snyggt och prydligt. Jajamän. Varför har vi bara grönröda saker bortsett från en vagn? Fast den är också jag röd. Jag vet inte. Ja, vi har ju visserligen New Holland som är gul. Men tröskan är röd. Såmaskinen är röd. Allt annat rött eller grönt. Ja. Det är fint. Vi behöver fler mer färger. Vi behöver en JCB. Ja, vi behöver det. Nu fick han någonting för sig här. Japp, hela tiden. Ja, nej men jag vet inte, vi har väl inte så jättemycket att göra nu då. Nej. Då. Stå still. Kolla på mig. Ja, var är du? Ja, det där med... Åh, jag glömde tvätta av min traktor. Jag har fått som jag ville. Eller jag har fått som jag ville. Jag sa inte ens något, jag bara sa att jag köper en högtryckstvätt. Japp. För vi kunde inte ha i hugor i grejer. Men hallå, kan du sluta? Jag tänkte sätta skorna på dem. De är 2 månader nu. Är de det? Det är nog på tiden att köpa in nya snart. Japp. Så nästa gång vi ses kommer vi ha fler kalvar, tror jag. Jajamän. För det här är ju ett fullt lass som vi sen kommer sälja. Ja. Om vi har kvar precis. Dem. Men vet vi kanske har rivit här och så har vi gjort en landningsbana till helikoptrar. Nej, det är kul. Men däremot så funderar jag på det här skjulet. Det kommer nog inte vara kvar nästa gång vi ses. För att det är väldigt, väldigt lågt. Ja, inte bara det. Det är väldigt dåligt överlag. Alltså, ni ser ju själv. Det är ganska rostigt i fästena. Och kollar man. Alltså, där är... Det börjar bli ganska rostigt. Det börjar bli lite en... hälsorisk att vistas här inne. Vi köpte ju detta väldigt billigt från Tjernobyl. Stod en 4 på den när vi köpte det, så att det var någon... Här har han ställt en dunk med olja med. Ja. Det var någon rysk general som sålde detta billigt till oss. Ja. Han sa att det kommer lysa upp våran vardag. Jag vet inte riktigt vad han menar med. Vi kanske ska tömma på grejen om det börjar brinna. Explodera. Nej, men det är nog inte så farligt sånt. Nej. Hopp. Nej, men jag vet inte vad säger du, farmboy. Jag tror inte du kan klättra. Ja, den hittar vi inte upp till. Eller?
Nej. Nu är han ute och leker med motorsågen. Det där tycker inte jag om, det där ljudet. Vad gjorde du nu? Kolla! Vårat träd! Jag som tyckte de två tallarna stod så fint där. Ja, men jag ville se vad som var här uppe. Och därför behöver du såga ner vårt träd. Ja, jag behöver någonting att stå på. Jag kan bara tala om för dig att det här var sista gången ni såg Farmboy. Nästa gång så vet vi inte var han är. Men antagligen någonstans på våran mark. Nergrävd. Det vet man aldrig. Eller upphängd. Ja. Mm. Eller något annat. Japp. Japp. Men det var kul att ni lärde känna mig. Som sagt, ja. Jag har haft ett väldigt lyckligt liv. Ja, du har det va? Yeah. Jag tror faktiskt blommorna är fina. Jag tror faktiskt att jag ska gå in och laga lite mat nu. Ja. Det börjar nog bli tid för lite lunch. Sen lunch, men bättre sent än aldrig. Så. Det tycker jag blir snyggt. Jag ser ingenting här. Nej, men jag gör. Mina tittare gör. Spooky. Ja, och mina tittare ser ingenting. Jo. Det är Halloween. Vad hände? Vadå? Kolla här. Det var skakade. Ja. Det är inte så konstigt. Vad fan? Där är den nu. Ja, då flyttade jag på den. Bara så ni vet vad vi sysslar med. Han har bett in våran blomme. Den jag kollade på. Så att om jag tar den här så tror jag att jag fick. Den står ju här. Den står ju här. Då kan jag inte bära ut den. Nej, den ligger. Den här fina. Nej. Den står här. Nu står den. Nästan. Ja. Det blir jättebra. Nu sprang du iväg. Den står kvar. Nej. Jo, i min Nej. Bild. Du springer runt med den. Inte min bild. Kolla, får du se. Ja, kolla. Bilen är borta. Kolla. Kolla. Innan vi flippar totalt. Hallå. Ja. Innan vi flippar totalt här nu så kan. Hallå, vad fan ska. Vad jag ska? Hans. Vänta, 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 vänta. Jag kan åka på flaket. Ja. Håll fast där. Nej, det gick inte. Du kör ju fast som en biltjuv. Ja, vad fan ska jag leka? Har du kul eller? Ja. Ja. Oh, där! Undrar om man kan flyga där. Ups, det var ett träd. Ja, det var det va? Ska vi se. Jag tar en riktig sats och ska jag ta en riktig flyg. Alltså det här måste jag verkligen... Var är du någonstans? Mot dig. Ska du flyga där borta? Japp. Ja. Nej! Där var ännu bättre jag. Här är bättre jag. Jag trodde du skulle upp där. För där är en ramp. Okej, vi kanske inte gör en åka här, utan vi kanske gör detta till en folkrejsbana. Ja, du kommer tillbaka hit va? Ja, ja, ja. Nu kommer jag. Måste ju ta sats. Tror du jag kan flyga över? Ja, det vet tjuv. Men, testa. Jag tror inte det gick så jättebra. Nej, jag skulle ta den stora rampen istället. Du får göra om det. Spring ner mot den stora rampen. Så kommer jag snart. Ja, men lugn, lugn. Låt mig. Ja. Ja, jag... Nej, men du inte menar... där. Nej, ner vilket? Mot stan. Ner mot stan? Vid andra änden av fältet. Vid skogen menar du? Ja. Du flyger rätt in i skogen? Ja. Nu kör jag. Nej, jag inte det. Än. Men då krukar du bara med träden. Det är ju kul. Det är roligt att köra ut i vattnet. Varför kul att köra i vattnet? Klart, där var en bra ramp. Du blir ren. Jag vet. Det här kommer jag ångra. Vad ska du göra nu? Det märker du. Nej, nej. Han ska in.
Vad gör du nu? Vad har vi? Stan är där. David. Nu vet inte jag vad han sysslar med, men... Det vet jag. Nästa. Jag vet, men jag blir lite rädd här. Alltså, där är du. Vad gör du? Hur fasen funkar det där då? Vad har du gjort på vårt fält? Börja till en ramp. Du förstör ett av våra fält. Den där är nog lite för hög, inte för att vara sån, men... Förstör och förstör, det är en definitionsregel. Ja, kära tittare. Nu ska ni få se Farmboy leka. Okej. Ja. Du tror den blev lite för stor, eller? Kanske. Lite det jag sa. Men vi bara jämnar till den då. Hur hög är den nu då? Jag står uppe på huvuden. Ja, men det sa jag inte med ett skit. Ja, det är nog bra. Kanske. Ja, du ska nog inte sänka mycket mer. På baksidan av den kanske. Nej, men jag måste ja, det ta här måste jag se. Det här ska ja. Bli kul. Ja, vi får väl se det. Nu jävlar. Jag är lika bra. Nu ser jag. Ja. Jag ska nog dricka lite öl, för vem vill vara nykter när man gör något sånt här? Hopp. Tanken är att flyga över den där fabriken som är där. Ja, ah, så du tror att du kommer klara av att flyga över fabriken? Jag hoppas det. 70, 80. Gasa då för fan. 90. 100. Okej, okay, in i den klarar jag. Är du flög i alla fall? Ja! Nej, vad ja. Säger du? Har vi lekt klart här nu eller? Ja. Till nästa gång så har han tagit ner det där. Ja, det är borta. Mm. Det är flyttat det. Hit. Kanske. Nej, då får jag köpa ny mark om han. Och sen har jag harvat bort detta igen. Så det kommer vara jättefint här. Men kort gott så, jag tycker väl att farmor ojämt att vara här med idag. Du har väl varit och lekt? Nej, inte än. Nej. Nej, men jag tror att jag säger då tack och hej för idag. Ja, jag har följt upp. Börjar jag bli ganska... Du kan nog hämta traktorn. Hej. När ska vi äta, hade du tänkt? Jag vet inte, men bilen ligger under vatten. Det här måste vi ju bara se. Kan eventuellt hända att sätet kan vara lite blött. Våra nya bil. Ja. Inte nog med att du förstör vår gårdsplan, utan du sänker våra nya bil. Nej, men det ska nog inte vara någon fara, det är ju... Jag kommer inte ens in nu. Ja. Ja, det är... Jag springer och lagar mat nu. Jag också. Eller ja. Äter i alla fall. Jag springer innan polisen kommer. Det var ju våran gårdsplan så att... Jo. Men drink and drive. Samt. Så. Älskling. Om de frågar ja. Så har jag varit hemma hela tiden. Ja då. Jag har legat här sjuk i sängen. Mm.
Var du där? Nej, men nu så säger jag väl till mina tittare i alla fall och till Farmboys också då. Men ja. Tack för att ni har tittat. Säger, och så ses vi väl om inte tidigare fram till våren, så ska jag ta och tygla den här pöjken lite. Ja, jag ska ha play på min kärring, så det är ingen fara. Men tack för att ni har tittat, så ses vi snart igen. Hej! Ha det bra, hej!